har jag hittat värsta stammen här. Och den är inte att leka med. Ganska höga vågor, men... Kyrkogården. Här har vi kyrkogården också. Från... ja, när det var fängt. Så... Det är ju ganska fint. Ska vi gå och bada? Ja. Hallå? Hej! Sitter du och skär kokos? Ja. Det är jättefint här. Ja, här har faktiskt jag gjort en kokos. Vi äter lite kokorna. Här borta har vi några som också försöker. Vi återkommer! Okej, då har vi kommit till paradiset på riktigt. Här snackar vi jättefin utsikt. Och sen har vi en annan utsikt här också. På lite mindre roliga saker. Nu är jag tvungen att dokumentera den här fina utsikten. Ja. Over and out! Hallå! Nu har jag snott Kattis filmkamera här. Och jag vill bara visa vad vi har badat. Vi har badat här borta. Det var väldigt skönt, fast nu har det typ börjat regna lite, så att vi har lagt ner det igen. Nu är vi på ön Ile Royal, och vi fortsätter här och ser om det kommer några roliga byggnader, men vi återkommer, hejdå! Här ser vi en framröta. Nu är vi i Lidl. Vi träffar apor. Jag ser ju inte. Shit, det står en apa där. Där uppe i trädet. Shit. Shit, vad coolt. Och nu skulle vi verkligen äta till maten. Jag ser en apa i kameran. Ja. Jag vill se här Nilsson-aporna. Shit. Nu är vi på Illorial. Vad matar ni då med Annalisa? Kokos. Här i trädet är något. Och det är så liten kattis och gullig. Var? Nej. Åh, nu. Hallå, värld. Hur sjutton ska vi komma ner härifrån? Det är väl det minsta problemet vi har nu. Oj. Nu ska branta ner för. Aporna. Aj fan, tagga för henne.
Shit, alltså här kommer man ju typ inte in. Jag kommer inte upp här. Fan, det är fusken. Jag har ju taggar också. Åh jävlar. Åh shit, det var nära. Har du sett dem? Var är aporna? Åh gud vad gott! Och det var typ citrusträd eller någonting. Lukta på händerna. Det är lime, ja. Åh jävlar vad gott! Låt mig en lite. Det är nog skrämt. Vi fick se den i alla fall. Alltså, jag fick inte se den lilla.